jag tycker att vissa har sagt, ja, ni splittrar Sverigedemokraterna. Det här är dumt för Sverigedemokraterna att ni vill ett nytt parti som tar röster. Jo, men saken är att Sverigedemokraterna har redan visat vad de går för i riksdagen. 8 år med Jimmie Åkesson i riksdagen. Han är den partiledare som har suttit längst. De kommer ju inte längre än så här. I alla fall inte för tillfället. Och därför är det inte konstigt att det kommer ett nytt parti som tar tillvara på den roll som SD har förlorat ganska mycket under de senaste åren. Och att man skulle må bra av att sitta i en bekväm monopolställning som Sverigedemokraterna har gjort flera år i antietablissemangsinvandringsfrågan. Det är ju aldrig bra för någon på sikt att aldrig ha konkurrens. Nej. Skulle man däremot få konkurrens, då tvingas man ju hela tiden förnya sig till det bättre. Man har ju inte en garanterad monopolställning då, så att det kan faktiskt bara vara positivt för Sverigedemokraterna på sikt också att få lite konkurrens. Och ja, det kommer de få. Det kommer de definitivt att få. Och de har ju redan fått konkurrens från Moderaterna också. Ja. Och vad gör man då när man får konkurrens från Moderaterna? Jo, då är man fullständigt letargisk, klarar inte av att agera för att man har varit för bekväm för länge. Ja. Och sen någonting... Så yrvaket springer man omkring vad det som händer. Ja, vi har ju alltid fått rätt. Vi har aldrig egentligen behövt tackla något hot från någon. För det var det självspelande piano. Ja, fast så är det inte längre. Nej, så är det tiderna inte. Förändras. Han Bernd Lucke sa ju det när han drog igång Alternativet för Deutschland. Det är ju första partiledaren som numera är petad. Mm. Men han sa ju det att de fick mycket kritik som att ni kommer ju ta väljare från CDU-CSU. Och då sa han, men för det första så äger ju inte något parti sina väljare. Utom möjligen sossarna då. För det finns ju människor som verkligen röstar på sossarna vad de än gör. Men sen är det så här, och det är inte så att vi tar väljare från ett parti så här, mot deras vilja. Vi erbjuder ju ett alternativ och väljarna vill rösta på ett alternativ. Exakt. Alltså så här, de vill inte rösta på er och råkar, det är inte så att de vill rösta på något annat och råkar rösta på oss. De röstar på oss för att de vill rösta på oss. Exakt. Och samma sak gäller ju nu med AFS och SD. Exakt. Och jag menar, det är ju bara att kolla om ett företag, vi drar till med vad som helst. Mm. En restaurang, om det finns ett enda företag som får driva restauranger i Sverige, kommer de göra den allra bästa maten då? Eller tvingas de bli bättre om du får lite konkurrens i alla fall? Ja, men precis. Där du själv då kan välja och signalera som kund vad du tycker är bäst. Ja. Sen ska man inte vara okritisk till marknadsekonomin i alla lägen, men man kan definitivt vara kritisk till monopolställning för företag och för partier. En annan sak som jag måste nämna är ju att etablissemanget har ju, så som vi känner etablissemanget traditionellt sett, haft 7 partier i riksdagen. Mm. Från Vänsterpartiet till Moderaterna. Ja. Det har varit positivt för etablissemanget. Ja, att SD kommit in. Ja, men jag menar, alltså, etablissemanget har ju kunnat säkra sin makt med 7 partier. Ja, ja visst, exakt. Och det har inte varit särskilt stora skillnader på de partierna. De har Centerpartiet, de har Liberalerna och så vidare. Att inte etablissemangskritikerna eller invandringskritikerna skulle klara av 2 partier när etablissemanget haft 7 partier. Precis. Eftersom invandringsälskarna har 7 partier kan väl vi ha 2 i alla fall. Ja.